Hej och välkommen! Tillhör du dem som myggen brukar svärma runt och blir du alltid myggbiten trots att de bredvid inte blir det? Nej, du inbillar dig inte. Myggen dras faktiskt till vissa personer. Det är dofterna från den mikrobiella floran, alltså svamparna och bakterierna som finns på vår hud som attraherar myggen. Och luktar man riktigt gott enligt myggen, ja då hjälper knappt myggmedel. Om man nu är en person som utsöndrar väldigt spännande dofter, så det är liksom rena franska köket här, då kanske man får smörja in sig lite oftare med det här repellenten som du kallar för myggmedel då, för att då avtar effekten kvickare. Idag arrangerades TEDx Umeå på Vävenscenen. Eventet livesänds världen över och tanken är att sprida idéer som är värda att spridas. Exempelvis fanns Umeåsonen Johan Skog på plats som funnit en helt ny metod för att diagnostisera cancer med hjälp av blod- eller urinprov. Linda Edler från Lycksele har blivit en viral succé med hennes dansvideos på YouTube. Idag är hon en av Sveriges mest framgångsrika YouTubers med drygt 112 000 prenumeranter och 20 miljoner visningar på sitt populäraste klipp. Den tidigare Umeåbon Mustafa Botan är bara 22 år men har redan ett eget klädmärke. Allt började när han jobbade i en klädbutik i Stockholm. Där fick han inspiration till att lära sig rita och idag är han en helt självlärd designer. Idag anordnade Lycksele Dagcenter ett stort disco på Hotell Lappland där 104 personer i åldrarna 20 år och uppåt deltog. Diskot för personer med funktionsnedsättning har arrangerats flera gånger på andra orter och brukar vara väldigt populärt. Hej så länge!